sant! Nej! Antal stämplar och trasiga mopiler och annat till! Nej! Varför springer du omkring med gamla insatsen? Jag har sagt det! Ja, det kan jag ha sagt det, men vi ska väl inte skrämma mig så att jag blir så lätt. Så jag säger nej! Titta, så här ser det ut! Ja, titta, så här ser det ut! Och titta, får jag hinken så jag kan städa upp lite här.